spaning runt de svenska kuster. Dagligt jobb för vårt flygvapen. Ofta ganska händelselöst. Och ingenting tyder på att den här spanaren ska upptäcka något ovanligt. Men vad nu då? Föraren tittar ut över havet. Och där nere seglar en hel transportflotta mot svenska kusten. Invasion? Krig? Nej, alltjämt fred i vårt land. Men detta är upptakten till krigsövningen 1944. I den deltog huvuddelen av flygvapnet och flottan samt delar av armén. Under överbefälhavaren har chefen för flygvapnet lett övningen.